Då ska jag ta mig an den straffrättsliga påföljden, eller straffet fängelse. Och regleringen kring fängelsestraffet har vi i 26 kapitlet i brottsbalk. Så jag tänker att vi ska flika in med det så ofta vi kan här. Titta lite på, och vi ska titta här på alltså vad fängelsestraffet är, och sen kommer vi i andra delar egentligen diskutera fängelsestraffet i relation till olika straffrättsideologier och krimteorier, även om jag kanske flikar in någonting sånt här också. Men fundera jättegärna själva på, när ni hör nu att vi pratar om fängelse här, på vilka sätt ni själva kan sätta in den här straffrättsliga påföljden i krimteori eller i straffrättsideologi. Krimteori pratar jag om i en separat lektionsserie. Straffrättsideologi ingår i den här lektionsserien om straffrättsliga påföljder. Att man sitter i fängelse betyder att man tas in, eller man låses in på kriminalvårdsanstalt. Det är det korrekta begreppet egentligen. Så fängelse är kanske ett mindre korrekt begrepp att använda än kriminalvårdsanstalt, även om det, eller rättare sagt så här, i lagen, i brottsbalks 26 kapitel så står det fängelse. I straffskalorna, i brottskatalogen, i andra avdelningen av brottsbalken eller i de olika specialstrafflagarna vi har, så står också ordet fängelse. Men själva liksom institutionen, själva byggnaden du befinner dig i om du sitter i fängelse, är egentligen en så kallad kriminalvårdsanstalt. Det är en anstalt som tillhör kriminalvården, myndigheten kriminalvården. Det här framgår av 26.4, där används det här begreppet. Vi kan titta lite grann på det. Nu var jag kvar på 25 här. 26.4. Den som döms till fängelse ska för verkställighet av straffet tas in i kriminalvårdsanstalt. Det finns två former av fängelse. Det ena är det tidsbegränsade och det andra är det tidsobestämda, eller det vi kallar för livstidsfängelse. Det tidsbegränsade straffet ska vara lägst 14 och högst 18 år. Det här framgår av 26.1. Titta lite grann på den. Fängelse döms ut på viss tid eller på livstid, enligt vad som är föreskrivet för brottet. Vi kan ta det alldeles strax, för det är en viktig formulering faktiskt. Fängelse på viss tid får inte understiga 14 dagar och inte överstiga 10 år. Om fängelse på längre tid än 10 år och på livstid är föreskrivet för brottet, eller om det följer av andra tredje paragrafen, får dock fängelse på viss tid bestämmas till högst 18 år. Så här har vi det högsta 18, och här har vi det lägsta 14 dagar, det tidsbestämda högsta och lägsta. Däremot så står det ju här också, eller på livstid, och då är det ju då inte ett tidsbestämt straff. Det ska vi prata lite grann om snart, vad det innebär. Men den här grejen, vad som är föreskrivet för brottet. Jag har ju pratat om det som om det vore en självklarhet var straffen finns. Men straffen finns ju i till exempel då i brottsbalk. Där finns ju, jag vet inte om det är de flesta, men det är ju den mest kända strafflagen i alla fall, den vi är inne och jobbar i här. Och i den andra avdelningen, där har vi ju hela brottskatalogen med brotten. Och om man går in och tittar då på ett brott för sig. Vi har 3.1 här, tredje kapitlet, första paragrafen. Det är mordparagrafen. Så står det alltid då en straffskala. Här döms man för mord till fängelse på viss tid. Ser ni det? Där används det där. Lägst 10, högst 18. Om vi går tillbaka till 26.1 sen, så såg vi då att det där formuleringen viss tid fanns där. Det vill säga det tidsbestämda, viss tid. Lägst 10, högst 18 år. Eller på livstid. Vi kan ta ett annat brott som ett exempel för att ställa det i relation till någonting som har både böter och fängelse i straffskalan. Ringa stöld, här har vi det. Ringa stöld är ett brott som bygger på brottet stöld som vi har i 8.1. Det här pratar jag egentligen om i andra kurser där jag går igenom brotten väldigt noga. Men skitsamma, det är inte därför vi tittar på det här nu. Det är för att få ett exempel. Och då står det här, döms för ringa stöld till böter eller fängelse i högst 6 månader. Här fick vi in båda de här
straffen som finns i straffskalorna. Så för mord till exempel så fanns ju inte böter med, så för mord kan man inte dömas till böter. För ringa stöld kan man dömas antingen till böter eller fängelse i högst 6 månader. Här är ju då på viss tid 6 månader som det högsta, men det lägsta blir då 14 dagar. Och det är också intressant att tänka på, eller viktigt att tänka på. Det där 14 dagar, det står ingenstans förutom i 26.1. I straffskalan så nämner man aldrig 14 dagar som en möjligt fängelsetid, utan 6 månader är lägsta fängelsestraffet som kan utdömas enligt straffskalan för ett visst brott. Så ett brott kan aldrig ha en straffskala som går lägre än 6 månaders fängelse. Eller jo, böter är ett lindrigare påföljd än fängelse. Men om man ska utdöma fängelse så kan man inte utdöma under 6 månader. Men vi ska senare i den här lektionsserien prata om olika förmildrande, försvårande omständigheter som gör att när man ska avgöra straffets längd, det kallas straffmätning, då tar man hänsyn till massa olika faktorer och då kan man komma fram till att 6 månader är för mycket här. Det står ju dessutom högst 6 månader. Utan det här är inte så allvarligt, eller det finns mycket förmildrande omständigheter, så vi sätter ner det här. Det ska inte vara 6 månader. Och då kan man gå så lågt som 14 dagar. Här har vi huvudbrottet då, stöld. Där har vi fängelse i högst 2 år. Det vill säga man kan inte välja böter, för böter finns inte i straffskalan, men du kan välja fängelse i högst 2 år. Det lägsta fängelsestraffet är fortfarande 14 dagar. Eftersom det inte står något undre, någon undre nivå, så är det lägsta 14 dagar. Och det följer av 26.1, alltså 26 kapitlets första paragraf. Om vi tar till exempel mordbrottet som vi tittade på här innan, så hade det ju en föreskriven lägsta nivå på 10 år. Då kan man inte gå under 10 år. Eller ja, det kommer vi se att man kan på olika sätt komma under 10 år i alla fall, om man är ung till exempel och så vidare. Men strunta i det just nu, det är inte det viktigaste. Ibland så finns det alltså nedre och en övre gräns för fängelsestraffet, och då är det det som gäller. Men ibland finns det inte det, utan det bara finns en övre gräns, och då ska vi veta att det alltid är 14 dagar som är det teoretiskt lägsta man kan utdöma. Yes, 26. Ska vi gå tillbaka dit eller? 26.1 hade vi här. Sen går vi tillbaka till mitt presentationsmaterial igen. Det är ej tidsbegränsade. Vet jag inte varför det är inte fetmarkerat. Jo, det är väl för att där har vi begreppet. Ja, just livstidsfängelse. Framgår då också av 26.1 första stycket att det finns någonting som är tidsobestämt. Och det är det vi då kallar för livstid. Och det kan man då få för vissa typer av brott som vi såg i 3.1. Så är det föreskrivet för till exempel mord. Det är inte så jättemånga brott som har livstidsfängelse i straffskalan, men mord är ju ett sådant såklart. Lägstid eller på livstid, där hade vi den formuleringen. Mordbrottet är ett intressant brott att studera lite historiskt vad som har hänt med straffskalan, för här tävlar politiker om att höja straffen eller i alla fall önska hårdare straff. Det är inte politikerna som dömer, utan det är domstolarna, utan politikerna kan ju indirekt styra domstolarna via lagstiftningen. Och livstid har ju varit föreskrivet för mordbrottet länge, men det har aldrig riktigt blivit normen. Det har liksom aldrig blivit så att de flesta som döms för mord får livstidsfängelse. Och det här vill politiker göra någonting åt. Politikerna vill, den politiska majoriteten nu vill att fler ska få livstidsfängelse. Och då har man hållit på att laborera med formuleringar i lagen för att få till det där. Aldrig riktigt lyckats. Man trodde man hade lyckats. Nu är det 2020 när jag spelar in det här. Man trodde man hade lyckats med en tidigare lagändring. Men så visade det sig att när HD prövade detta 2016 i en uppmärksammad dom, så blev det inte som politikerna hade tänkt sig. Domstolen uttalade till och med att ja, vi förstår att ni ville att det här skulle bli livstidsfängelse, men det är inte det ni har skrivit i lagen.
Nu har man gjort om den igen. Ni ser SFS-numret här 2019, så att den trädde i kraft då för lite mindre än ett år sedan, eller ungefär ett år sedan när jag spelar in det här. Och då hoppas man att man har kommit åt det här problemet med att man tycker att för få får livstidsfängelse. Så här har man då skrivit in vilka skäl som ska gälla för livstidsstraffet. Det återstår väl att se lite grann hur domstol väljer att tolka det här. Yes. Det är så att efter 10 år, om man får ett livstidsstraff, och det vet ju ni säkert också, eller ni har hört, vissa tycker att det är för dåligt i Sverige, att man får för låga straff, och de säger ofta att det är inte ens så att livstid är livstid. Nej, livstid är inte livstid. Normen är inte att du ska sitta i fängelse tills du dör. Däremot finns det ingen bortre gräns, så att rent teoretiskt kan du göra det. Du kan sitta i fängelse resten av livet. Därav namnet såklart, livstidsfängelse. Men i praktiken så är det så att man släpps fri under förutsättning att man såklart av någon orsak inte dör i fängelset under tiden. Men tanken är att man ska någon gång omvandla fängelsestraffet till ett tidsbestämt straff. Eller man har det som utgångspunkt att man vill göra det i alla fall. Och det kan man då ansöka om efter 10 år, att få sitt livstidsstraff omvandlat till ett tidsbestämt straff. Och det gör man hos Örebro tingsrätt, kan man också fundera på. Jag vet inte exakt varför det är just Örebro, men jag kan ju tänka mig att man vill hålla, det är ganska få fall, så man vill hålla det kanske expertisen till en tingsrätt. Men varför det är just Örebro, det har jag ingen aning om. Kanske för att det är en himla bra tingsrätt eller något. Den sammanlagda strafftiden får dock inte understiga 18 år, som ju är det lägsta eller det högsta tidsbestämda straffet. Så att livstidsfängelse ska liksom inte bli kortare tid än det högsta tidsbestämda straffet, eftersom livstidsfängelse ska vara en hårdare, svårare påföljd än 18 års fängelse. Så det får inte understiga 18 år. Bra. En diskussionsfråga, ni får jättegärna pausa och fundera om ni tittar på det här själva, får ni jättegärna pausa och fundera själva vad ni tycker på. Är livstidsfängelse bra påföljd? Varför inte? Är det för mesigt? Är det för hårt? Sätt gärna in det om ni har lyssnat på mina genomgångar om straff, om krimteori. Sätt in det här i ett teoretiskt perspektiv. Här finns ju många intressanta kopplingar att göra. Fundera på stämplingsteorin, fundera lite grann på den klassiska skolan, olika typer av sociologiska teorier, tankar om brottsprevention och så vidare. Men också om ni har kommit hit i den här lektionsserien, jag vet inte riktigt i vilken ordning man tittar på det här, men om straffrättsideologierna. Vad är det här? Är livstidsfängelse ett bra straff i relation till, ja, hur man väljer att se på straffet ur de olika ideologiska perspektiven helt enkelt. Yes, men jag går vidare. Det är dessutom så här att, vilket också man kan argumentera för och emot, jag kommer en diskussionsfråga kring det sen mot slutet också, att man ofta inte sitter hela fängelsetiden utan man friges villkorligen. Det betyder att man friges och sen så är det då villkorat med att om man sköter sig så slipper man åka i fängelse igen, men missköter man sig under den här villkorliga frigivningen så kan man åka tillbaka in i fängelset. Och då står det faktiskt så här, om inte synnerliga skäl föreligger ska den dömda villkorligt friges efter 2/3 av strafftiden. 26.6, jag blir lite osäker nu bara för jag vet inte om jag har dubbelkollat att det fortfarande står så. De gör ju om det här ibland. 26.6. Nu användes ju inte det där 26, där i 6a-paragrafen fanns det där nu, om det finns synnerliga skäl mot villkorlig frigivning ska den skjutas upp. Vi tar det lite var för sig. 26.6 här i alla fall. När 2/3 av ett tidsbestämt fängelsestraff, dock minst 30 dagar, viktigt att tänka på, har avtjänats ska den dömde friges villkorligen. Det vill säga, alltså detta är ju huvudregeln. Man ska villkorligt friges efter 2/3. Ordet ska används, inte kan, inte bör, utan ska. Och sen följs det då upp med 6a-paragrafen. Om det finns synnerliga skäl mot villkorlig frigivning
Det vill säga att det finns väldigt starka skäl. Synnerliga skäl är ju den högsta nivån här. Mer än särskilda skäl. Då ska man skjuta upp den villkorliga frigivningen. Och då finns det bestämmelser i 7 §. Titta jättegärna på de här själva, för de är väldigt spännande. Jag tror inte jag har med dem i mitt presentationsmaterial här, men läs jättegärna om de här sakerna. Hur det då går till, hur många dagar i taget man kan skjuta upp en villkorlig frigivning och så vidare och så vidare. Men jag ska inte stanna vid det så himla mycket. Då övergår man till någonting som heter frivården, det vill säga där man på olika sätt kan övervakas eller behöva liksom inrapportera sig till myndigheter av olika slag för att har någon form av övervakning då av frivården under sin villkorliga frigivning. Om man får ett väldigt kort fängelsestraff under 6 månader eller max 6 månader så kan man ansöka om att istället få avtjäna sitt straff hemma med en elektronisk fotboja. Det är detta som vi brukar benämna som just fotbojan. Och fotbojan är alltså ett alternativ till fängelse vid väldigt korta tider. Så att det finns inte ett eget straff som heter fotboja, eller elektronisk övervakning då, utan det är egentligen som en omvandling av ett fängelsestraff till något annat här. Yes, sista grejen innan jag släpper fängelse. Vilka argument kan ni se för respektive mot villkorlig frigivning? Fundera återigen i relation till olika krimteorier, men också straffrättsideologierna här. Vad finns det för respektive nackdelar med att vi släpper människor ur fängelse redan innan de har avtjänat den strafftid som de har utdömts eller som de har fått tilldömda sig? Kan det finnas bra, kan det finnas dåliga sidor? Varför tror ni att man gör så här? Och borde det vara så eller inte? Det var min prata om fängelse. Tack!